Hej och välkomna till Sundhult. Idag ska vi modifiera våra reden från att öppna luckan på det här sättet till att låta den öppnas på framsidan istället. Vi använder oss av den här modellen av reden som Richard Perkins har uppe på Richdale. Och vi har ju kopierat hans funktion från början. Men nu har vi funderat lite på hur vi kan modifiera det för att göra det lättare. När man har det på det här sättet så har vi en balk här. Som gör att det är lite svårt att komma åt med mattorna och byta mattor och så. Och likadant, när vi öppnar locket åt detta hållet så ramlar det ner skit här i den skarven som blir här vid gångjärnet. Så därför har vi tänkt oss att vi ska öppna åt andra hållet. För är det då skit på luckan så kommer det att rasa ut framför. Och vi får en hel yta så att det är lätt att lyfta ut mattan och rengöra alltihopa. Och så har vi tänkt oss att göra ett snöre på det här sättet. Så kan vi ställa en sån här äggflak här och plocka med båda händerna på ett smidigt sätt. På Richdale så har de också haft, eller de har såna här grindar för att kunna stänga på natten. Kom den höna? De har sån här grind för att stänga över natten så att det inte ska sova några hönor här inne. Men vi har upptäckt att vi kan flytta hönorna till sittpinnarna så de sitter där och sover och inte är i redorna. Den första veckan får man kämpa lite med det, men sedan så är de inte i redorna. När vi har dem i äggmobilen så har vi dragit ner en presenning över alltihopa för att det inte ska komma skit ifrån sittpinnar ovanför. En presenning som vi på morgonen drar upp och då kommer de inte åt redorna heller. Så därför så behöver vi inte ha den här grinden längre. Och då tänkte vi göra om och byta ut den här masonitskivan som är tunn, påverkas av fukt, till en USB-skiva istället. Så det är det som är dagens arbete här i Sundhult.
Det där gick ju inte som jag hade tänkt mig riktigt. Det går emot att det skulle varit lite större avstånd här. Liksom det avståndet jämfört med djupet här. Det är någonting att tänka på. Dels så vill man ju ha ett djup här så att äggen verkligen kan försvinna. Speciellt om det blir mycket ägg i ett rede så är det ju det här avståndet här. Äggen försvinner under så att de inte kan picka. Nu är det inte... Det är precis att den inte går här, så jag tror vi ska kapa av den här lite, bara några millimeter, så kommer den att gå förbi. Det betyder ju i sig att vi förlorar några millimeter på hur mycket den här skyddar här in mot redet, men det ska nog inte vara någon fara. Och så får jag flytta den här. Innan så hade jag den så att den låg lite utanför. Får vi backa tillbaka den istället här så att det verkligen går förbi här. Men det ska nog fungera det också. Så där, nu har vi kapat ner den här och så skruvar vi på listen nu. Det blir så trångt om utrymme att göra det där under. Det här är en grej som man inte heller tänker på, att man kan inte ta luckan så, för då klämmer man fingrarna och tar den på sidan. Men tack vare att vi har den här listen här så blir det
plats för handen att ta den där på sidan. Frågan är vad som händer om man har två reden som står tätt ihop varandra. Då får man börja med att ta den så och sen så. Sätta en skruv här. Och en skruv upp här som vi kan sätta ett snöre i sedan. Men frågan är hur långt ut man ska. Det kanske är bättre att ha den här inne vid hörnet. Hejsan. Hej då. Det funkar nog. Nu hänger den verkligen i den tråden där också. Och skräpet kommer att ramla ut. Ska vi göra den sista där också då? Som sagt var, de här redena, de använder vi nu i vintern här i vår växthustunnel eller inomhusstallet. På sommaren så har vi de här i äggmobilen. De är alltså, vi kan flytta ut dem och så tar vi dem här. De är byggda av formplyfa så det är lätt att rengöra och så. När vi skulle packa inför slakt ifrån äggmobilen, då kunde vi ta ut de här ur äggmobilen och då fick vi plats för att ha såna här burar som man har höns i och packa hönsen inne i äggmobilen utan problem. Ser ni att hönsen pickar här? Eftersom det har ramlat ner skräp här så tycker de att det är mysigt och gott, höll jag på så här, men det finns sånt som de är intresserade av i det här skräpet som har ramlat ner i den springan som var på de gamla öppningarna där. Så det är därför vi vill ändra så att skräpet ramlar ut istället då. Ska vi såga till en sådan så gör vi det på bandsågen så att den blir rätt avstånd här på en gång och så skruvar vi på listen och gångjärnen så blir det nog toppen där. Ja, då får vi utvärdera hur det här blir då. Det går ju bra att öppna här. Den hänger. Det går bra att komma åt hela vägen in när man ska rengöra här. Lätt att ta ut mattan, ingenting i vägen som det var tidigare med den här balken som gick över. Och jag kan ställa det här flaket här vid gångjärnet och tråden och använda bägge händerna när jag ska plocka äggen här nu så det går snabbare. Rengöra äggen lite så att vi inte får in en massa skräp i äggpackeriet. Ja, men det här känns lysande. Får vi utvärdera det här innan vi provar att göra det på alla reden som vi har. Och så kan vi fundera på om det går att bygga reden för den andra äggmobilen vi planerar. Kanske ett annat material men ändå med lite tankar kring det. Det vi skulle vilja göra det är ju att ha så att smutsen som hamnar här skulle kunna ramla igenom på något sätt eller ut. Kanske ha en springa här. Höja golvet och ha en springa här så att man kan ta ut smutsen eller så som är här inne för att hålla mattorna ännu renare. Ibland så blir det ju så att ett ägg stannar här uppe när det är en höna och någon pickar på det här inne, här under.
Och då blir det ju kladdigt och då, det klabbet hamnar ju ner under den här mattan. Mattan har små hål i botten. Och då blir det ju smutsigt där. Så därför skulle man vilja höja upp mattan lite så att den smutsen kommer ner under. Men det här blir alldeles lysande. Så vi utvärderar detta och så säger vi hej hej från Sundhult.